Fredagen den 17 april 2020. Och det är dags för fredagsmys. Ja, vi har corona över hela planeten. Det är någonting som det finns mycket att säga om. Och det finns mycket att säga om det. Som en konsekvens av att medierna blåser upp det här åt ända en det ena och en det andra hållet. Virusvägen leder oss till en plats. Antingen förmår vi bryta den vägen eller också kommer vi hamna i en situation där vi kommer att bli allt mer styrda av telekommunikation faktiskt. Och och det kommer att användas telekommunikation för att kontrollera oss i en så stor omfattning som det bara är möjligt. Särskilt genom 5G och det här systemet med kommunicerande elektroniska enheter. Det blir ett enormt kontrollverktyg. Och det här kommer man då att göra under förespegling av att det är för vårt eget bästa naturligtvis som man måste kunna kontrollera oss så vi inte springer och smittar varandra hit och dit. Och många människor kommer att applådera det här. Förhoppningsvis så hinner vi få tillräckligt många människor att inse att det här handlar om, så att säga, inte om kontrollen utan om vårt eget beteende. Hur vi förhåller oss till andra människor. Och det är med det här som är alla andra krig mot abstrakta substantiv, terrorism, narkotika, fattigdom, whatever. Det är någonting som vi inte kan ta på, det är någonting vi inte kan påverka, men lika förbannat ska det vara krig och vi ska ställa upp bakom etablissemanget på de här insatserna och åtgärderna. Det här är naturligtvis i sin tur, och då vill jag ha det sagt också, att oavsett hur farligt det här, eller den här pandemin är då ur ett virologiskt perspektiv, alltså ett sjukdomsperspektiv, så är det lika förbannat så att den här situationen används för att dölja det faktum att ekonomin havererar. Det är ingenting att diskutera om, så är det bara och det är naturligtvis ingenting som myndigheten eller myndigheterna eller etablissemanget vill hålla fram. För de har ju suttit på makten eller beslutsrätten under hela det förlopp där ekonomin har havererat och det i sin tur är ju ingenting som de kan förklara bort. Det här med att det är skuldmättat, det är samma mekaniska inneboende funktion i det här och det måste nu döljas. Det här kommer alltså otroligt lämpligt i tiden och de missar naturligtvis inte den möjligheten att gömma sig bakom de här omständigheterna och blåsa upp dem. Det här är naturligtvis någonting som andra länder som motverkar den djupa staten vet om och de använder det här till sin respektive fördel och de samverkar för att göra det också. Sverige är inte ett av de länderna. Vad det beror på det förstår allt fler svenskar nu. Och eh, det här är allvarligt. Det går alltså inte att vi sitter och isolerar oss på varsitt håll. Då kommer samhället att gå under. Helt säkert. Det måste finnas en produktion i botten. Alltså inte att det revisorer och advokater och sånt där håller på. i. Det, det kommer inte spela någon roll alls nästan då. Och eh, i samband med det här att det här så att säga kryper fram allt mer i andra länder. Då kan vi konstatera att den här experten Fauci han har skickat iväg då i USA, Donald Trumps expert alltså. Han är en av så att säga, upphovsmännen bakom det här viruset i Kina. Och det är också en viktig detalj att förstå nu i det här att det här handlar om kampen mot den djupa staten. I Kina finns det alltså en oerhörd mängd entiteter inom den djupa staten, alltså, som inte verkar för Kinas fromma på något sätt. Alltså. Det här är alltså reminiscenser från de gamla ostindiska kompanierna, fast på Kinas sida. Alltså de mothandelsparten kineserna som har i Kina redan då så att säga. Det är de som håller på här nu. Och det här labbet i Wuhan är alltså betalt av amerikaner till stora delar. Och att den här Fauci har hållits och är då i samma team som vicepresidenten, det pekar väl närmast på att det har gått ut på att hålla honom under uppsikt för han här inte ska hitta på några andra konstigheter då. Och så att säga sätta käppar i hjulen för den utvecklingen, för man hade aldrig kunnat förhindra det här totalt. Och hur farligt det är, det låter vi vara osagt. Och om huruvida det här går så att säga provocera eller inducera fram med hjälp av elektromagnetisk strålning, det låter vi också vara osagt. Det är ju liksom en obekräftad teori, men, men ja, vi kan inte förkasta den eller utesluta den eftersom vi inte kan säga varken det ena eller det andra. Så vi håller den dörren öppen helt enkelt. Och att Kent Werner sitter på TV4 och glappar värre än någonsin det säger bara vad det säger. Och för de som inte känner till Kent Werner kan ni gå in på Youtube-kanalen och titta då. När han ja, var på TV för ja, någon månad sedan eller ett par och förklarade massa saker som vem som helst kan se är uppenbara lögner. Inte minst om mig då. Och eh, vi kan väl i alla fall säga så här att det har genom historien, genom människans historia alltid varit på det här viset att när människor sluter upp bakom etablissemanget för att kriga mot något, då. för det brukar ju vara det vanliga, man har en yttre fiende man ska enas mot. Då. och Då är det ju svårt om den här yttre fienden går att ta på. Då, då blir det ju väldigt konkret, det är bättre att ha något abstrakt, liksom. ett begrepp gärna då. Eller ett abstrakt substantiv då. Som i det här fallet. Och, eller terrorismen och så vidare. Då kommer ju det naturligtvis aldrig gå och påvisa. Dem. Det går ju alltid att provocera fram mer sådana här virus. Eller hålla det på en lagom, så att säga, expansiv nivå i samhället. Så det är ju ingen som kan kritisera att det här försiggår. En entitet som håller på med den här typen av verksamhet, och i alla fall i... Helt säkert bedriver omoralisk verksamhet, det är naturligtvis Ericsson då. Och eh, sen må det vara slumpen eller inte, med de här 5G utbrotten höll jag på att säga. De platser där coronaviruset har brutit ut är, så här, mer än sällan platser där det har etablerats 5G. Slumpen eller inte, men så är det. Om man sen kan göra så här, via provocera fram det här via elektromagnetisk strålning eller inte, det låter som sagt vara osagt. Men det som är helt säkert det är att där finns det 5G, där har varit coronautbrott. Så är det. Till, stor, till väldigt stora delar är det så. Och Det som är ytterligare en sak som är helt säker det är att överallt där det finns riksbanker eller centralbanker så måste man ha en telekominfrastruktur och ett kontosystem i massa banker. För annars kan inte den här centralbanken ha någon som helst trovärdighet när det gäller överföringar och så där. Och Antalet länder där det finns Ericsson representation och antalet centralbanker det är så att säga ganska snarlikt då. Och sen får väl vem som helst räkna ut hur det förhåller sig. Och Swift och IBAN är vad det är bara i de här sammanhangen. Det här går naturligtvis ihop. Man försöker gömma en massa saker i det här. Den globala efterfrågan faller. på världsmarknaden totalt sett på varor och tjänster. Och, eh, det innebär att reservvalutan blir kraftigt ifrågasatt. Det är dollarvalutan vi pratar om. Oljan faller, ni ska inte tro att bensinpriset faller för det. Så är det inte och där ser man ganska tydligt hur så att säga, den politiska sanningen börjar skilja sig ordentligt från verkligheten. Och sen är det inte mer med den saken. Vi eh, måste faktiskt ställa oss upp som befolkning och ta tag i det här. Och vi måste ransaka våra egna känslor, och värderingar för att komma till rätta med det här. Vi kan inte hoppas på att det kommer någon i en beslutsposition och leder vidare det här. För det kommer det inte att göra för de är inte ditsatta av den anledningen helt enkelt. Så det kommer helt enkelt inte att hända. Det finns ingen som kommer ens nära en sådan position med det uppsåtet. Inte en chans och det är dags att börja förstå det här nu. Det är flera olika delar som kommer att leda in samtidigt. Man kan konstatera att eh, man inte från amerikansk sida vill släppa handlingen om 9-11 just nu. Det beror på att man måste spela fram CIA lite närmare stupet helt enkelt och som av en händelse i går så gick man ut från amerikansk sida och talade om att man inte tänkte dela ut de här handlingarna då och då samtidigt så går den här Joe Di Genova, en statsåklagare, ut och säger att Durham-utredningen inriktar sig mot John Brennan. Vad säger det då egentligen? Jo, det säger så här. John Brennan han har varit alltså CIA-chef och han var biträdande CIA-chef under 9-11 och han var i Saudi innan. De här handlingarna som han inte släpper, det är handlingar rörande Saudi och Saudis underrättelsetjänst. Saudis underrättelsetjänst är grovt beroende av sin telekominfrastruktur. Den har som hand av ett företag som heter Saudi Ericsson till och med. Det är ingen slump att Mohammed bin Salman låser in jättestora delar av etablissemanget för att de har fått corona nu. Det är heller ingen slump, alldeles säkert. Så de kan inte träffas eller prata med någon. Så är det. Och det här spelas ut i vår omvärld och vi är så att säga inte en del av den utvecklingen i Sverige. Utan vi sitter liksom på andra sidan då, på den förlorande djupa statensidan. Big time. Och då sprattlar naturligtvis våra politiker och vårt etablissemang så mycket de bara kan. För att inte den här typen av information ska så att säga, läcka ut eller komma till i ljuset av verkligheten. Och det är naturligtvis någonting som är lite svårt att handskas med eftersom vi inte har tillgång då till medier på samma sätt som etablissemanget. Vi är hänvisade till internet. I den mån det inte är oerhört hårt censurerat. Och eh, samma dag igår till exempel som man fäller en, eh, eller, ska säga, en gärningsman för att försöka mörda en advokat. Så visar man ut en kinesisk tjänsteman till USA som Kina har begärt till Kina. Och eh, det här är en liten detalj som jag tycker ni ska intressera er för. Lite mer, för att det här hände samma dag, det är ingen slump, det är helt säkert. Och det var för övrigt samma advokat som blev utsparkad från ASAP Rocky-delen där. Och sen dök Robert O'Brien upp och säger att det svenska rättssystemet är en fråga. Och han säger för övrigt att Ericsson är en nationell säkerhetsfråga för USA. Det kanske man ska tänka lite på nu. Och Det är viktigt alltså att ni inte bara söker svaren i munnen så här med en sked, alltså skedmatning. Utan nu är det viktigt att folk försöker, måste anstränga med er nu alltså och få andra att anstränga sig också. Att tänka efter lite själv. Hur kan det egentligen sitta ihop det här? Vad är egentligen meningen med allt det här? Vem har ett syfte bakom vad? Och vad är det syftet för någonting? Är det här bara en slump att det här bara händer? Eller finns det någon som har tänkt till eller hur är det här nu? Och det är naturligtvis ytterligare så att när det gäller internet då så naturligtvis i snö göms saker och i tö kommer de fram och Judicial Watch i en sån här tillsynsstruktur eller tillsynsorganisation privat sådan granskar makten som en sån organisation ska göra faktiskt, har begärt ut och fått rätt av domstol att Google ska tillhandahålla Hillary Clintons e-mail angående både Benghazi och i övrigt när hon har använt en privat server för Utrikesdepartementets korrespondens. Den här servern står naturligtvis någonstans och det talar man ju naturligtvis om då från den här rättsinstansens sida att oavsett var den står någonstans så är det Googles ansvar att plocka fram det där. Och nu är det ju inte så att NSA inte redan har den här informationen, det har de redan. Men problemet är det här att de kan inte med någon rättslig grund använda det i någon form av process. För de kan ju inte ha den, för det finns ingen, de har ingen rättsligt stöd för att ha den så att säga, men de har den. Ja, så nu gäller det att skaffa lagrum och stödja sig på för att man har den här. Och det är det som håller på nu. Samtidigt då som man knuffar CIA allt närmare stupet och inriktar det här mot Brennan. Och tänker lämna ut den här korrespondensen eller de handlingarna från 9-11-utredningen som har varit hemligstämplade. Vilket i sin tur kommer visa sig innehålla information om Israel som gör att det amerikanska stödet för Israel det kommer att vara som bortblåst inom kort. Den svenska rollen i det här är den vanliga naturligtvis. Vi har suttit som ja, en informationsnåd i allt det här och styrt och kanaliserat signaler helt enkelt. Det har det här landets telekomföretag gjort i hundra år ungefär och det har minsann inte blivit bättre. Vi kan i alla fall vara helt säkra på att omvärlden vet exakt vad de gör. Och det som är lite fästligt också i det här nu, det är ju det att det kommer helt plötsligt sådana här, ja vad ska man säga, ja, eller små artiklar om att man försöker köpa upp Nokia. Och det här kommer alltså samtidigt som så att säga, korruptionsserver angående Ericsson kommer upp i svenska medier. Och precis som vi har sagt tidigare, det finns inte en möjlighet att Eriksson inte kommer att styckas upp. Det är helt säkert. Och man försöker naturligtvis göra det gällande det kommer inte kommer att bli något uppköp av Nokia. Och det är naturligtvis en distraktion. Om man köper upp Nokia för den typen av pengar det här handlar om så gör inte det varken hit eller dit. Det kommer faktiskt inte att spela någon roll när det är så stora länder som USA och Kina som står bakom det här. Och det är därför det svenska etablissemanget skriker i högan öga, och skickar ut en EU-kommissionär för att säga att det finns fullt stöd från EU i att nationalisera och för medlemsländerna att köpa upp privata företag. Det är, liksom inte, det är inte svårare än så här nu alltså. Och det gäller alltså att vara lugn och sansad och tänka efter. Vad är det här vi ser? framför oss? Vad innebär det för någonting? Vem har tänkt och vilket syfte? Vem tjänar på det här egentligen? Ja, när det gäller 9-11 är det ju uppenbart att det blev kriget mot terrorismen och, och militärindustriella komplexer tjänade pengar och det blev en massa ökad skuldsättning och så vidare och så vidare. Och det gamla vanliga gänget, alltså den djupa staten tjänade på det här. Och det är exakt samma sak. Vinnaren på det här viruset i, så att säga, pengar det är nog samma part som vanligt. Det är ingen annan, sen må det vara det ena eller det andra ur ett mikrobiologiskt perspektiv eller motsvarande. Det är en annan fråga. Men man ska vara helt säker på att tidningarna inte pysslar med upplysningen för befolkningens väl. Så är det också, de har sina ägardirektiv. Och det ska man tänka alldeles särskilt på nu i de här tiderna. Och när dessutom man skickar ut en sån här riktigt fin emissarie som Kent Werner som uppenbarligen ljuger ganska flytande i vart fall. Då får man faktiskt dra öronen åt sig lite grann för nu är det inte läge att tro på vilket skit som helst som är sponsrad av samma gamla parter. Det är bara så. Att han sen säger att han inte får betalt av Sora, så Clinton Foundation och så vidare. Det är ju liksom en annan sak. Vad ska han säga? Han kan inte gärna säga att han får det. Det får han för säkert inte heller. Men att han överhuvudtaget sitter i de kanalerna och säger någonting. Så är det också. Det är bara det som gäller. Och ja, med det får vi väl önska alla en trevlig helg och som sagt som vanligt följ oss gärna på Youtube eller prenumerera på Youtube kanalen. Följ karlnorberg.se. Det finns sammanställningar på nästan allting i en sökruta. Ni kan googla eller söka på ett ord och sen får ni upp massa saker med kopplingar till det ordet. Och stöd oss gärna på Swish och Patreon. Så önskar vi alla en riktigt trevlig helg och ta det lugnt. Det är ingen fara. Det kommer att gå bra det här och det här är inte den katastrof som medierna försöker gö göra gällande med sin skräckpropaganda. Det är riktig skräck skräckporr och ingenting annat. Håll det i minnet nu så ta det lugnt och så trevlig helg!